Okej, som ni ser, vi har 2 liter cola var, light. Utmaningen idag är att man ska få ner den här utan att rapa någonting. Ja. Det är ju en gammal klassiker på YouTube. Ja, precis. Och det verkar inte svårt, men tydligen så ska det vara lite durigt. Nej, och ja. Du tror att jag kommer förlora det här lätt. Med tanke på hur du rapade på ölen. Ölen, så lär du göra det. Ja. Ska vi testa? Mm. Ja, det är bara köra. Mm. Det kan ju bli fiasko det. Det kan. Ja. Skål. Skål. Det var svårt, va? Var det? Kolsyran svider ju i, inte i näsan, för det har inte kommit upp dit, men i halsen. Mätt. Det är så svårt när man... Ja. Mätt. Shit, det känns som en ballong. Ja. Oh, herregud vad platsen tar. Vet du vad jag suger på nu? Rapa. Ja. Det var ont alltså. Okej. Det här vet jag inte när det går. Nej. Jävlar vad ont det. Den expanderar ju rätt bra. Åh jävlar, det blir helt kallsvettig. Det blir helt svettig. Det finns inte chans. Nej, det går inte. Usch. Jävlar. Satan, vad ont det gjorde. Vad svårt det var. Ja. Jag trodde aldrig det skulle vara så svårt. Ja. Oh, så finns det någon som kan göra det bättre än vad vi gör, så visa oss gärna. Ja. För det här var skitsvårt. Jävlar. Shit. Mm. Det är tårar. Mm. Jag tror kåsen kom ut i ögonloben. Ja, det var det.